Ja, men de investeringar som sker just nu i norra Sverige, de sker ju inte för att företagen har lyssnat på en fantasi från högerpartierna om små mysiga kvarterskärnkraftverk. Jag är hemskt ledsen, men det är verkligen inte så. Du nämnde 6 baltstater. Förra året så exporterade vi el motsvarande alla 3 baltiska staternas årsproduktion på den produktion vi har idag. Om vi skulle möta upp EU-kommissionens målsättning för havsbaserad vindkraft, då motsvarar det dubbelt så mycket som hela den kärnkraft som vi har idag. Den teknik som ni hänvisar till, som ni tror magiskt ska finansieras av någon typ av magisk, för att ni byter ord, den finns inte idag. Den finns inte idag, och jag ser fram emot när ni ska börja diskutera med invånarna om ifall de hellre vill byta ut gran och tall mot ett kärnkraftverk på sin bakgård. För jag tror inte det. Men det framtiden ligger i vindkraft och framtiden ligger i havsbaserad vindkraft, och det är där vi behöver vara om vi menar allvar med att vi vill ha en stabil elproduktion och dra hit de investeringar som krävs för att vi ska kunna komma vidare i den gröna industrirevolutionen. Ulf Kristersson.